Jag står här i Svekohuset i Stockholm. En byggnad som vunnit flertalet pris bland annat för sin ljussättning. Med mig har jag Lasse Dahlborg. Välkommen. Hej och tack. Vad arbetar man med egentligen som ljusdesigner? Det är ganska stort och brett egentligen, men det är ju allt från ljusdesign som vi ser här och ner till den djupaste tekniken egentligen. Hur man styr, kontrollerar belysning och hela den biten. Ja. Svekohuset här har ju vunnit ett flertal priser som jag sa. Vad har du vunnit pris för? Vi har ju fått Dahlia Award som det heter. Vi kom tvåa då, det är ju en världsomspännande tävling som är. Så vi var nere i Frankfurt faktiskt och fick hämta pris för det. Och det handlar ju om energi och design som den har. När det gäller energi, kan du utveckla det? Ja, alltså här i det här huset till exempel, där har vi fått miljöpriset. Och vad vi har gjort är att vi har maximerat energin här inne så att vi har minimalt med energiåtgång. Så vi drar ju som sagt nyttjad effekt här inne 5,4 watt per kvadratmeter i det här huset för belysning. Vilket är, jag vet ingen annan som har de siffrorna. Vad är det som är viktigast att tänka på när man arbetar som just ljusdesigner? Den första saken tycker jag, det är ju att man framförallt då vet hur belysningen funkar. Vet vilka armaturer passar med vilka styrningar och hur de funkar rent generellt så man inte blandar. Den andra är egentligen att man absolut pratar med kund och frågar vad är de ute efter. Och framförallt, vad är deras behov? Vad arbetar de med? Och sådana saker. Och hur kommer ett typiskt uppdrag se ut? Typiska uppdraget det är ju kontor egentligen. Men det skiftar ju otroligt. Det är ju allt från miljö- och energiprojekt som Moderna Museet till exempel som vi håller på med. Till att jag kryper runt i buskarna på någon liten ålderdomshem i Blackeberg och ljuset i buskar. Så att det är väldigt, väldigt varierande faktiskt. Och jag vet att du har precis kommit hem från Kazakstan. Vad handlar det om? Det handlar om att vi ska ljusdesigna två tågstationer där nere. I ett energiprojekt. Vi ska hjälpa dem att byta ut och få ordning på sin belysning. Och vilka speciella utmaningar finns det att brottas med just i Kazakstan? Ja, förutom deras gamla elsystem som vi måste se över så är det ju faktiskt kyla och värme. Det kan alltså vara 50 minus men även 40 plus där. Och det kan skilja 50 grader på dygn så att, det är en stor utmaning. Och vad innebär det för ditt jobb? Armaturen i sig, vi har ju armaturer för kyla och vi har för värme, men ingen som klarar de här svängningarna. Och när det är i kyla måste du ha tätt hus för att hålla värmen i armaturhuset. Men när det svänger så blir det kondens, då måste vi ha ventilation för den och släppa ut kondensen. Och det är en liten svår kombination, så vi är på väg, vi jobbar på det. Och hur ser framtiden ut för ditt område? Jag tror det bara kommer växa. Det kommer bli mer och mer och mer. Framförallt det här med energiprojekt och så, men även design har ju blivit något fantastiskt med tack vare ledden och kvaliteten på ledden som kommer och möjligheter att vem som helst kan egentligen göra en anläggning och få ett program som de kan styra. Man kan liksom, det är ju bara fantasin som begränsar det nu för tiden. Och jag har hört att du har varit med i japansk tv. Det måste du berätta om. Ja, lite festligt faktiskt. Inte bara att vi fick det här priserna, Dahlia Award och lite sånt, så har ju huset även varit med nominerat för i arkitekt-VM i Singapore där. Så att de pratar faktiskt, huset är ganska känt i Asien, så de pratar väldigt mycket om det. Och då i samband med Nobelpriset, de fick ju Nobelpriset för den blåa ledden här, så ville de göra ett reportage om ett hus som verkligen har använt led och gått fullt ut och så. Så de ringde och frågade om de fick komma hit och göra ett reportage. I think it's awesome. They're really worth it because they made a big step for us. The really good thing that I like as a designer is actually that you can do it in any form you want. You can shape it how you like. Just like that right? Like that one, exactly. Oh, I did. Ja, vad kul. Och så bad vi Lasse ta med en personlig pryl som har någon form av koppling till hans arbete. Vad är det du har med dig? Berätta. Jag har med mig en glödlampa. Såklart. Konstigt va? Anledningen till det är att jag får oftast väldigt mycket frågor från skolor och sånt som är här och besöker oss i husen. Att vad är det svåraste med ljusdesign och allt det här? Och då brukar jag ställa en fråga. Hur funkar en lampa? Och då får jag ofta svara, ja men vadå, man sätter på lampan. Ja, jo det vet jag också, men hur funkar den? Vad är det som gör att den här lyser? Hur styr du den här? Och det tyvärr är det väldigt många som inte får lära sig från grunden. Och vet du inte hur den funkar, ja då kan du inte göra ett bra jobb på ljusdesignen heller. Enligt mig. Tack så mycket. Tack.